Malin Berghagens sorg efter Lasse, så infriade hon löftet till sin avlidne pappa. Malin Berghagen stod i havet och viskade tre ord till sin avlidne pappa. Resan till Grekland fungerade läkande, snart ett år efter Lasse Berghagens bortgång. Han pratade ofta om att åka tillbaka även de gånger vi båda visste att det inte skulle hända, skriver hon på Instagram. Snart ett år har passerat sedan Sverige förlorade Lasse Berghagen. Författaren och yogaprofilen Malin Berghagen förlorade samtidigt sin pappa. När Lasse Berghagen fortfarande levde sändes det förinspelade hyllningsavsnittet av Vilket liv till hans ära i TV4. I programmet blev det tydligt hur mycket han betytt för sina två döttrar, Malin och Maria Berghagen, som båda överraskade pappa Lasse med sin medverkan. Maria fick frågan om hur det varit att dela pappa med hela svenska folket. Det kräver lite tålamod. Framförallt när man är ute och går med pappa på stan, vi bodde på Östermalmstorg i många år. Man kommer liksom en meter i taget, sen är det hjärta, kärlek. Vad bra du var på Skansen och jag måste berätta att du betytt allt för mig. Massor av kärlek. Går man på restaurang går det några minuter sen är bordet fullt av folk som vill hylla. Det är fantastiskt. Tänk, vilket liv, sade Maria Berghagen i programmet. Malin Berghagens resa till Lasses favoritresmål. Om bara några veckor, närmare bestämt den 19 oktober, markeras den första årsdagen för den forne allsångsledarens frånfälle. Malin Berghagen beskriver nu känslan i samband med en resa till ett av Lasses favoritländer, Grekland. Första resan till Grekland efter att pappa lämnade oss är nu på sin sista dag. Grekland var en plats vi båda älskade och han pratade ofta om att åka tillbaka även de gånger vi båda visste att det inte skulle hända. Det var jobbigt för honom att flyga långt, skriver Malin Berghagen på sin Instagram. Så infriade Malin speciella löftet till pappa Lasse. För Malin har resan fungerat på ett läkande sätt. Sist jag var här i Grekland var för exakt ett år sedan och då också med Kristin. Varje dag stod jag ute i havet runt tråd och så pratade med pappa på sjukhuset från mobilen. Han sa inget men lyssnade och blinkade sa sköterskorna, skriver Malin. Hon fortsätter. Just då var allt stabilt och Maria Berghagen och mina barn höll mig uppdaterade tillsammans med hans läkare. En månad senare fanns han inte här mer. Det har varit svårare att läka sorgen efter pappa. Kanske för att de båda nu är borta eller för att jag saknar våra samtal så oerhört mycket. Sedan mamma gick bort blev ju dom mycket intensivare. Jag vet att han är glad att jag är här och det har hjälpt läkningen. Jag känner honom och ser honom i smaker och dofter. Malin skriver också att hon under resan ätit lammkotletter med mycket vitlök, ett löfte hon gav till pappa vid varje vistelse i Medelhavslandet. Häromdagen när jag stod ute i havet och såg segelbåtarna passera viskade jag tyst i vinden, du fattas mig. Nu är det eftermiddag och vi ska snart packa om i väskorna med all olivolja, oregano och honung vi köpt. Du får inget i år pappa. Där i himlen finns det säkert massor redan. Älskar dig alltid. Tack Maria Berghagen för bilden som jag aldrig sett förut.